Jag heter Jenny Akar. Jag är gift och mamma till två barn. Jag har jobbat i butik och på kontor. Sen har jag varit registrerad hos polisen också. Varför? Jo, för att jag är rom. Men nu har det blivit dags att göra upp med trötta gamla stereotyper. För i den här serien ska jag möta sex romer som verkligen inspirerar mig. Aven Mansa! Kanara vando Bryssel. Här sitter Akavi, EU-parlamentarika Soraya Post. Ameshova Simasando Bryssel. Chirana Solello Manush Pesa. Kote, ke vorta kanamea vaskote si e vare so kai bushol EU-Roma Week. Ha perdo rom sita ven kote. Ka si aktivistore andesa Europa. Ni vet att vi skapar historia i hela världen, eller hur? Oberst 2014. Allo Sardeli i Soraya Post, Andrea no EU, sär feministisk initiativ representanta. Hai tunci, sas voi i angloni, svedaika, kai si romni, ka sas mai vuci opre, bek valsedel. La coilo, pa bol, pelle juvlange, hai le romengi pushimata. Jag har kommit in i Europaparlamentet. Magiskt. Hai mai anglal, so kere delle politiker. Voisa Smith, hai vazai angloni romani folkhögskola. Hai e juvlangi organisatia, International Roma Women's Network. Ja, mina damer och herrar, vi har kommit så långt på resan att det är dags för oss att ta fram vår Det är Trin Berg, trada mascaral Bryssel, hajo kerando Göteborgo. Gado korko si cera specialno, ke la koshav o ducha avelo mit me peski dei, ke la kipuchi. Så si gado o korko, vad betyder det serpnadsbeskyddiska, ke chid gado chid moska si gado o korko? Ke vastas o hango romengo, vastas o pushi pepa rom, ke gulume manga tavel o prepilga politiska agenda, da e penaftu ke tjeni bari buci si, bari buci tavel ke entrego korgo egnat romenge. Jenny, ja. Du kan tänka dig första dagen när jag hade blivit vald in till parlamentet. Godosas te pushap tu volta. Så att kärdankarna... Hajavkate. Asi o Hermes mansa muro assistento ca sa tunci. Ja. E ascate, a me a c'era fere. Dica ya reslem. A cate si ti che la lasci buti. A me pena le racles che miracolo ni si ti che ascate. A che elvo manga high five. Io. A che dam miracolo ni. Che dam factis. Ciaces. Denna samman då Bryssel, vårt är en diskussie ge och Storbritannien den är avriande EU. Per då aktivitet och resika är godi. Man kan det gamlemmas till sika väl man i Soraya plen i salen. Och gillå ändå EU-parlamento.
kai sali bare disitsie kerdon. Ma piras lukures tena ashunduvas. That negotiations for the future relationship between the UK and the EU. At this stage we don't know what this will be. Nu fattar vi beslut. Sitt och ska mika det. Ja. Det kan ska du gaja gå till en dumme säkert besked. Och du vill gå till Angle, gå till sig. Gå du se och demokratins hjärta, maktens rum. Ja, det är inte pari, man urska. Nej. Han är sin mandalen det gick. Ja, du ser. Pari buchi. Tjuda, många tjuda. Nej. Ja, tjuda. There is a need for a truth commission in Europe, first of all. Europe have to recognize how they have been treating Roma people. I go to position to see the name of Manus and Ashredo. One of those are the man, a boot Manus has got to the man. Det var avgat till André. Så bara ansvar sig med Karingula Manus. Det var inte en glas och Karimande. Det är... Jag går då att lave mig tista seriös nu. Tista seriös nu, sigur. Det går då att mäka mat till leverering av. Jag vill göra bra. Det går då att göra buchi. Men vilka är det mäka mat då? Because the fact that Roma people are deprived from birth their fully implementation of fundamental human rights is a fact. And it is old. The anti-gypsies, anti-ciganism is very, very old. Angloni data si ka sang mi dia kana. Angloni data katesim. Sara cesto. Ti sta mi sto. Vi klem. Sara cesto kel morirei buci, katei. Ma skala saga la manus, ka kre buci ka de butbers, megala froger. Tai kana vi morirei kel gro. Nej, hon är på rätt ställe. Ja. Verkligen. Barikanosan. Tista Barikanosan, faktiskt. Så det känns bra. Det är kul. Salle Berge, kere mindika med lastiker eller mordade i bortsimigala frågor. Läkarna, det är på högsta nivån på de här frågorna. Och det är där hon ska vara, liksom. Mm. För hon brinner verkligen för det här. Äkta. Kito barilan hai. Men det kläms vart och det sker säkert el bucita i lako äkta bucica megadonna. Nej, liksom det är verkligen 100% en eldsjäl. Du kan klanna kan ha okö. Du slobodo si tote kreska då? Ja, ja. Pekadiri ser för ledamöter. Aha. Kansi parlamentarier. Du måste att när sen ke fugo sitter. Jo, ke så simmar jag bara kalla 5 minuter pausa. Ah. Typ av kaffe. Anna si pesa man ke jag måste sigo te kira. Ai ani si kaffe va? Det är viktigt. Du sa i kaffe. Hi Rita. Yes. Violetta would like you at noon. So here is the agenda. I think I have the agenda, Aron. Okay, good. Sikaring de så 2 miljoner rom ando Europa. Och då krälk samo mai baro minoriteto. Kai i Roma Week avila karing shelteren i Matsa till diskuterin aktualni pushimatan. Sarte avel mai posibilni kashkoli, bucha, haikera le romenge. Zdravo sa Renđe, mi imamo Daniel Rašitović, Kotar Srbije i predstavina organizacija GRAB. Moje nao si Georgiana Lincan, me som romni aktivista, andare Rumania. Salutări, numele meu este Olivia Mircea, sunt din România. Bună, sunt Ana din România. Zdravete, Romale, me som Veronica, andare Bulgaria. Nai vorta, che train le rom, andel but butema, vi paesco, bi elektriciteto, bi školako, šavore merembo katar, žuvla jan, aj von o samme le trubulta čaren ke lengi dorsi, von si ka ke regul, von si ka ke ren ke manuš amen pa mare droma vešen avralo ika aj prosim.
Jag är hirsch och manus. Roms är hirsch och manus civiliserat. De är världsmedborgare. Putsiga män till sig kära slavare än det går de globala samhällsäkta tränas. Så jag tror att manus är väl. Till navel nationalister, till navel granitsi. Till sig tjonek, till respektering av riske kultura, skib. Ta seden dit man kommer. Så godor man var med det där blev courage, mod. Det är viktigt. Artista är godjaverile, aktivisterile, butan eller det kan jag vara nadjes, kan du korko, bara skolor, unisi, advokatori. De har förutsättningarna. Ja, pachamande länge och framtid. Avela mishto. Men lilla chaito. Det är bara motstånd, sig. Bara motstånd, sig. Okej, okay, I have to leave. I wish you good luck for the day. Thank you. Thank you. And keep on. Political. Yeah. Sas du korkoro politiska ginduri? Kan du sanna sanne galad? Nej. Nas? Nej, kaj. Nej. Men man såg annars man går och ginda och tycker att jag var politiker. Nästa? Nej, men jag var lik partia. Är det en lappet i det engagemang? Jo, men jag vill vara med det, jag borde vara på slemman där. Över politiska partier. Men på nämna stiv, man tror att man tar väl... Till så jag var andra sak och politiska grupp. Till så jag var andra till Borbina på Romana i Pusamata. Jag glömde mig inte med på nämna nej. Men kan han få morbinde på slä? För att det är varje gång. Varje saske parti jag kan bli rypt i av. Jag bara simmas och simmas 58 år. Simmas okej. Okej. Ja, det är mitt kontor. Det är där jag förbereder mig och också går ner lite. Och landar mellan varje olika möte. Om jag hinner mellan varje möte, men ofta hinner man inte det. Man springer från... Gick så bara gick över... Här är Parovets tema. Kan du ändå skapa dig av typiska romaner i Dachtasi? Ja. Simma, kan jag både vara vän i historien? Över ledamöter, parlamentariker, diskuterar i nas, vad var det så pass kaffa? Då tog jag mig om att det där blev. Jag mig om att det kan... De kan vara en sån mekamav. Kan du se moro? Mekamav kan du? Sen är med rom. Ja. Tror du inte ditt jobb? Det är med killa ramma. Med killgaravav konsum. Och sen naturligtvis i Majekarna vore förebilder Martin Luther King. Han drev på människorättsrörelsen utan våld. Och det är min melodi. Du är feminista. Sara, c'è resto te aves romni, hai vi femminista? A me trainas an ett patriarkalt system. Det är själv på själv vill rom. Men de kan exera differenser, de kan abba ke vill romna ando Europa KDP. Hai vorbim sans pa man puti var akardem le kateta ven te organiserim pe. Till varje så ska man kiska dig, ändå bryr sig. Är det något du saknar? Några familja. Med de kavgar då färisar i Bucci. Ustav, keramor i Bucci, sovav, ustav, sovav. Sen kan jag kära att hon till simor och kodosimor och trajor. Luine Gipanjoa, si Isoraya, ändå Bryssel. Masvako hel Kirela ando Göteborgo. Här är röda stel. Det kan det kanske bli god i Rig, se Hisingen och Lindholmen. Och där kan jag med. Vad går då så första kärka där små idéer där på Lindholmen. Jag kan det trainas i Rom. Okej. På tidigt 60-tal, slut 50. Att hon inte sa att fattiga manus tränas på dig.
Agisa Barvale i Kote. Με βάρελε τις ταπουτσάρτι, κατά μουριδέι, μουρουτάντ, κατά σαν μουρι φαμίλια. Μουρι κακ, μουρι μπιμπί. Κατά αν σβέδω τα βί, κατά η φαμίλια να νιάμσου. Και μέση μας λέγει αγγλωνίνε πάτα. Βί αν νιάμσου τα βί, κατά αν σβέδω. Ταί, μισθού βάρελε, οπρέ. Πούτκα μιμόσα σαν μέντε κύριε. Κατέ και λέλε γάρε. Κατέ πεγαρούταν. Ε, τάγκο, φολκτάνσερ. Δε ρούλι. Α, του κυλδέμ βάρε κανά κατέ. Κυλδέμ. Ασό, σκτώ. Ε, λίτε τάγκο. Βι μπόντα τφόσο δε δε σο βιλ φόρα. Ja, precis. Δαμ, δαμ, δαμ. Βρέν, βρυγγιά. Följt med publik och trevlig musik. Jag bara var en vals utan dragspelestol. Och en dans på Brännebrygga. Är för många ett stort äventyr. Har du ett riksdagsbrå? Nej. Rädde Sandri. Hallå? Hej Bori! Hej Sakka! Hej! Hej! Alla är strimfla. Ja, nice, okej. Nickli. Kaj Soraya si starglati, in jane pochi, havi puri mamilla starglatengi. Kaj voi zuma veltera kelbut. Ages sitte han lunch, kaj buri Marika. Haj kaj lake shave nano shairu Mario. Hej Soles! Hej mami. Mami, pojke. Alltså, kunde du stå där? Sär sitta med mami? Måre pojkar. Måre barn. Måre barnor i. Sär måre i. Det är mina barn. Säger det så? Barikanis i mandalende. Skötsamma. Sastele. Rutin. Surajako politisko engagemang av välkattade orättvisor kan vara i korkorna kla, sarglata. Laki dig, sas jäckande botrom, kan kärdelas pezorasa tvångssteriliserad. Ha var i korkoro, vite janela steramol, hajginel, ma englal så lappe anderskola. To dela legare, teker eljek sinnesundersökning, det sar lelpe anderskola. Mamma i Paris, sas ke legare, kan ha gått i daravenaslen till enla. Sär tvångsomhändertagen. Botan är där tränas nonstop sand där kan man alla vänas på där kamsas och barna vårs nämnden. Lennas le. Vi man har mor prales le nek detta. Inte det man då Småland kan i paver och varje kaj. Anna sursas på namn sa. Ta pala trinkor kaj skidde ner telefon och amänge kan ha vår bilas mor det var dallende. Penenas hoja vänna med sjunavas. Και ας αρχόχα βένας και σοβάσας, βαϊ αύρι, σαν μας ας τσί σοβάσας, ανάς αύρι, από κέρσα μας. Σου ατσαρέσας του τσί, κανά βλάν και καρή. Χέμς, δε βόσο χέμς, κοντό τσάιτο, κοντά τρίν κόρκε, καρέ χέμς τας. Και σας λεγάρεν, βι ρακλόρε, πέγγες αβόρεν, ρακλόρεν, κασάς λέ. Αμέ αμόρου πραλ, σαν γρέτ, δε νέα με τε χάς. Σίτο βένας αμαρεγάδα, τόνας με τε κρασπούτιαν του κούσταλ. Till vår varas. Med amor och press och vassas på kökssoffa skarföttes. Hemskt. Tackar det på alla trinkurke. Jag vill ha smår idéer där jag kör det med Palpale. Jag inker det med kabana vår central. Palpale i Göteborg. Till sika vän Kemela allesammans. Gishina är det med. Alltså simmas med. Simmas 5,5. Mor och prall 4 kanske. Jag gade upp en egare att han hade nere palpallet morderat. Där är Jenny, botan jag gade vucha massi bistrello manus. Kishima kan mest i seresle. Det tos var det så, en skyts var det så tos betot det. Agali?
Kan jag mycket gilla om dig, det magindo, ki morres av våre, till när varan uppresar man det med mora det jag i duk, att lämna samma, kaj kodijav, att de kan observera och hela tiden vara beredd. Ja, kessa vi orättvisa med kirev dinav, andra glukera moribuchi, aj, kiravles i puntrej nav. Faktiskt. I läsa kiravles. Till alla dui tulumaku marimos. Gerdeli ekto pash miljoner om modar de Catalina sistora. Ja, de la dokumentora raklet till exempel till Alipov ando Auschwitz. Kote sas bish mi romanena va kaj mudardele kote. Godo kotor maj butsas pistardo. Rom, exempel Shoana Sakarde kaj le Nynberg krisa. I live, as I call it, on borrowed time. I also should have been murdered in Auschwitz, like my family. But miraculously, I escaped the so-called gypsy transport from the Westerbork concentration camp to Auschwitz-Birkenau, and so escaped the killing machine of the Nazis. With the help of a good policeman, I managed to escape. Because on the other side of the station was a train, a normal train. And this policeman helped us to get in that train. And I saw my parents in that cattle wagon. And I knew it immediately where our family was, because my sister had a beautiful blue jacket, soft material. And when I close my eyes now, and I can feel how soft that little blue jacket was. And my father or my mother had hung that blue jacket for the bars of that cattle wagon. So I saw my family immediately. And that was the last what I saw of my beloved family. We must draw lessons from history. It cannot and should not be the case that our loved ones died meaningless. Carita Prigmore, Lungovrama Lala Kete Penel Papeski Experiencia. I'm glad to speak to you today. Voi halaki tvillingpej Rolanda, sas dui kalina sistora kredepenge experimentona appelende. Dr. Josef Mengele, sastistra intresserar i mig vårtande tvillingar. Här var den äldre glatten Capesco protégé, Dr. Werner Heide. After my mother had been asking several times, one of the nurses showed her only one child to me. My mother asked, where is the other child? The nurse led her to the bathroom, where Rolanda was lying in the bathtub. With a shirt and a bandage around her head. She was dead. My mother panicked, ran out of the room into the children's department and took me out of my bed. I had a band-aid on my head. My mother ran out of the hospital. She then went home where the SS were already waiting. Then they took me again. For 1 year, my mother did not know where I was. Then she received a letter from the Red Cross that she could pick me up. Dr. Heide had performed experiments on me and my sister to do research on how to change the color of our eyes. This is why we got injections into our heads behind our eyes. I have a scar behind my right eye. Tiasunello Manush, Pegadela, Kenakle, Omarimos. Sitistra Paris, Haidaranes.
Nai vorbi biogindo ke amaro narodo systematico na kledara ne övergrepp ferdi pala amaro etniciteto. That is you. Is that you? Your yes. Book? Yes. It's about he's 7 you? Years old. My identity card from the war, and the number starts with a Z. Yes. Sigoina. Mm. Hai mai palal kanara kav o zoni vais. Hai davdu malesa paleski experiencia. Anklel mange tistra pares. We have to be careful, otherwise it's always there. Mm. Don't forget. We must fight. That's why I'm fighting. Still, at my age. Okay, Akana itu sardam gadojes hai tisracinisi ma via aretsi pa chiv ke chidem sal rom kasikate hai gadu interessanto sitavel ke but gilare staven kote kata kave tema homane gilare hai perdo manu staven hai gadu akana kamavte dikam. Så det stod in då, ek mia bärs förtryckta, jagade, förintade. Hasavon inke repketani, skib, kultura. Inke repketani, pengum manushipi. Tavrana spalle de shoftangi hadi klana stut ages. Så sa ste desto gindo tunci. Bravo Sraya. Sa ste pela yes. Kirdan so birindan a che l'anno ciacio drom. Ai. Ja. Jag hade varit glad. Glad. Ci kommer mastia vi kvar dentro. Absolut, ci kommer mastia vi kvar dentro.